Hej och välkomna, vi är i Strasbourg, jag och Cecilia Wikström. Och idag så kommer ju kommissionen med en ny rekommendation om att före detta kommissionärer ska ha en så kallad karenstid på 3 år innan de tar ett nytt uppdrag för att undvika en intressekonflikt. Och i samband med detta så presenterar också parlamentet en rapport om ombudsmannens aktiviteter där hon anmärker på detta, och du är ju ordförande i det ansvariga utskottet för framställningen. Vad säger du? Ja, jag kan säga att vi har ett utmärkt samarbete med ombudsmannen, och här har hon på eget initiativ tagit fram den här rapporten. Och det är ju inte bara detta med Barroso och hans nya karriär som lobbyist för Goldman Sachs som hon granskar, utan det är ju ett antal olika punkter. Men det är den här som är den, vad ska man säga, publika och spektakulära. Och jag tycker att det vore fel att i en tid där Europas medborgare tycker att det här är skandalöst att vi inte skulle ta upp det. Så att jag kommer att tala om det imorgon. Och det här är ju naturligtvis en väldigt viktig fråga också för utskottet. Man kan säga att Barroso, visst, en person som har haft en tung politisk befattning ska väl ha rätt att försörja sig och arbeta efteråt naturligtvis. Men man måste se till att svängdörrarna inte snurrar så fort så att man går rakt ifrån det tyngsta ämbetet man kan ha som politiker i EU, rakt till en lobbyistfirma. Med all den kunskap och allt det material som man har tillgång till som ingen annan kan konkurrera med. Det är inte rättvist. Men samtidigt så ska man ju säga att det är ju inte heller rätt att man ska ha en jättelång sån här cooling off period när skattebetalarna, alltså alla vi, ska betala för att han ska bibehålla en väldigt hög lön under tiden. Det rimligaste är ju att en person går rakt ifrån ett toppjobb till ett annat jobb omedelbart, men där det inte är konflikt, alltså intressen som kolliderar, och det är väldigt viktigt. Mm. Så att intressekonflikter ska ju naturligtvis inte uppstå. Det borde man själv ha liksom sunt förnuft nog att säga att det här jobbet passar mig att söka, men det där andra ska jag kanske avhålla mig från att söka. Och ombudsmannen, rapporten handlar ju om hennes arbete och hennes aktiviteter. Vad säger du? Vad är din utvärdering av Emily? Ombudsmannen Emily O'Reilly är en fantastisk person som verkar ha energi för så att det räcker för hela Europa. Och jag har ett utmärkt samarbete med henne som ordförande i framställningsutskottet. Och det är också under vårt utskott som vi har ansvar för den här myndigheten, kan man säga. Den här enheten som hon leder med ungefär 60 anställda. De har gjort ett väldigt fint jobb. Och det ska bli spännande att diskutera den här frågan imorgon. Vi ska gå vidare, för imorgon så röstar du kring en resolution om situationen i Turkiet och EUs relationer med Turkiet. Och Erdogan, som är president där, vill ju ha en folkomröstning nästa år om dödsstraff. Och om att ge presidenten mer makt och om EU-medlemskapsförhandlingarna. Vad säger du? Ja, det är ju nästan ironiskt att behöva säga nu att jag tycker att det är hög tid att vi ska avbryta de här medlemskapsförhandlingarna. Det sa jag förra året, året före det. Det är helt enkelt en no-go att tänka sig att fortsätta med dem när Turkiet på så fundamentala punkter bryter mot allt för det som EU står för. Mm. Så att vi ska ha en relation till Turkiet som ett land i vårt grannskapsområde. Men det är ett tredje land och det finns inte på kartan att börja man att tala om att återinföra dödsstraff. Man ska kunna förhandla om medlemskap i EU. Det tåget har gått för länge sedan. Jag tycker också att det är en otäck utveckling i Turkiet. Det sitter så oerhört många journalister fängslade där. Det är ett totalitärt klimat, det är en auktoritär regim, och efter kuppen i somras, eller kuppförsöket i somras, så har det här tilltagit allt mer, och inte minst de antiterrorlagar som man har antagit är ju förfärliga och leder till att man kan fängsla i princip vilken bloggare eller regimkritiker eller journalist eller poet som helst. Och det är väldigt många fängslade också. Och det är oerhört många. Och idag måste jag säga, jag har retweetat det och facebookat det, att jag är stolt över att det är ett stort antal svenska chefer för olika medier som har gått ut och skrivit en gemensam artikel omkring det här. Vi har i Sverige världens äldsta grundlagsskyddade mediefrihet. Sen Anders Chydenius 1766 gav oss den möjligheten att ha en sån fin lagstiftning. Och nu tycker jag att det finaste sättet som man kan högtidlighålla detta
250 år av mediefrihet och yttrandefrihet i Sverige med Chydenius som en slags portalfigur eller symbol för det. Att de här mediecheferna faktiskt går ut och skriver om det. Det gjorde mig stolt och varm om hjärtat denna dag när det för övrigt har blåsit otroligt kalla vindar runt omkring öronen på mig. Ja. Är det något annat du vill säga om plenarsessionen i Strasbourg? Det är en tuff tid som vi lever i och jag känner liksom att nu måste vi hålla den liberala fanan högt därför att i världen så är det nu Erdogan, Putin och Trump som verkar sätta en allt mer populistisk och förenklad politisk agenda. Vi måste ge motbilder och reagera, inte bara på vad de gör utan vara proaktiva och sätta vår egen agenda. Det är viktigt. Precis. Tack så mycket Cecilia Wikström. Vi ses nästa vecka i Bryssel. Tack.